alla politiska uppdrag. Så här lät det i Linköping. Idag. Man kan vara en jättebra person, man kan vara en skicklig politiker men ändå bli på fel plats. Och just nu så är Anna på fel plats mot vad Moderaterna behöver. Väljarraset har gjort Moderaterna nervösa. Och nu fruktar man ännu sämre siffror i SCBs stora partisympatiundersökning. Och att det handlar mer om nerver än om Anna Kinberg Batras duglighet som partiledare. Det hävdar i alla fall partisekreteraren. Ja, vi är inne i ett väldigt allvarligt läge och det är klart att om vi tappar väljare i opinionen som vi har sett så är det klart att det skapas en hel del oro. Och om hon misslyckas så går de ju i värsta fall in i ett val där SD då kommer bli ett större parti än Moderaterna. Och det är en oerhört dramatisk förändring av hela det svenska partipolitiska landskapet och till det sämre. Thomas Tobé predikar enighet, att sluta leden och börja prata. I kväll håller MUFs ledning krismöte. Men Tobé hävdar att de, liksom partiet, har förtroende för partiledaren. Anna Kinberg Batra har ett starkt stöd från de moderata förbunden att nu vända detta. Men det stämmer inte, hävdar Christian Gustafsson. De medlemmar och aktiva som jag möter i mitt län, Östergötland, de tror inte på det här. Ska vi kunna få till en förändring, då måste vi också se till att byta ledaren. Ulf, hur tungt väger det här avgångskravet och kommer det fler? Det väger mycket tungt. När en så högt uppsatt person i partiet träder fram och så tydligt kräver partiledarens avgång så kan man räkna med att många andra toppmoderater står bakom och har uppmuntrat honom att säga det här. Och just nu ikväll så sitter moderater i hela landet och funderar på om de ska haka på. Läget för Anna Kinberg Batra är väldigt kritiskt. Du, vad är det som inte har funkat för Anna Kinberg Batra? Ja, den vanligaste kritiken handlar om att hon är en svag kommunikatör, inte klarar debatterna. Jag skulle säga att ett större problem är att hon har låg trovärdighet när det gäller att styra bort från Fredrik Reinfeldts politik. Hon var Reinfeldts kronprinsessa. Det var han som lyfte fram henne. Andra kandidater fick aldrig någon chans. Och nu ska hon då lägga om politiken bort från Reinfeldt. Det går inte riktigt ihop. Vad tror du? Kommer hon avgå? Ja, de närmaste dagarna blir det helt avgörande. Och imorgon är en viktig hållplats när SCBs stora mätning av partisympatierna kommer. Skulle den bekräfta vad vi har sett i flera mätningar, att Sverigedemokraterna nu är näst största parti och Centerpartiet också är på väg i kapp Moderaterna, då kan lavinen börja rulla. Det kommer att bli mycket tufft för Anna Kinberg Batra när hon snart kommer hem från USA. Återstår att se. Tack, Ulf. Vi ska ta en